Idag kör vi mer bil än någonsin i Sverige. 30% av vårt totala koldioxidutsläpp kommer från trafiken. Oavsett om du kör en bil som drivs av el, diesel eller bensin så har den däck. Lufttrycket i däcken sjunker över tid och så många som en av tre kör med så lågt lufttryck att det kan vara farligt. Fel lufttryck i däcken ökar bilens bränsleförbrukning med 3%. Och både däckens livslängd och bilens säkerhet försämras. Trots avancerade system som påminner om när däckens lufttryck behöver kollas, så är det få som gör något åt det. Skulle det vara någon skillnad om man visste att ett felaktigt lufttryck är dåligt för miljön? Det svenska drivmedelsföretaget Preem vill att deras kunder ska bli en del av deras arbete för en bättre miljö. De har bland annat tagit fram en svanenmärkt diesel gjord på tallolja. Nu har Preem bestämt sig för att också göra något åt problemet med att många kör med för lågt tryck i sina däck. Kommer ni ihåg de där 3% i ökad bränsleförbrukning vid för lågt lufttryck? De 3% kommer nu Preem dra av på priset för varje liter sålt bränsle om kunden i samband med tankning kollar sitt lufttryck. För att göra det lättare för kunden kommer det finnas en lufttryckspump vid varje bensinpump. Preem kommer också prata om den 3% ökningen av bränsle vid för lågt lufttryck och kan därmed påverka fler bilister att ha för vana att kolla sina däck. Att spara 3% bränsle kanske inte låter så mycket. Men faktum är att om alla bilar körde med rätt lufttryck så skulle vi varje år bespara miljön 72 000 ton onödiga koldioxidutsläpp bara i Sverige. Att ha rätt lufttryck kan dubbla livslängden på dina däck och göra dem så säkra som de kan vara, tack vare bästa möjliga väggrepp. Allas 3% räknas. Tillsammans kan vi göra stor skillnad.